شالوم شالوم بيتسب إخزابير أملاق سلام تسجانا كروسوس مسكولهم كما يتنيحكم هيسان جيتس فشاملين جيتس نوت ورمير كم تقول جزينا متأكم بس حاولنا سيمعنا حاوكم سلاح الدين نزبلة مع التزقوم نزبلة الحزنا متينا لنا Dear brother, Saladin med brodersen med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافولك على مسحواتنا زي كونس مسوشتنا نكرادم دبلي. Och dagens ord som vi kommer kolla på det är låt oss tävla mot vårt inre och inte mot våra syskon. قدامي كورنثوس معرف 9:24. I första Korinthierbrevet kapitel 9 vers 24 till vers 26. أبتي سفرة قدم زكادو مخ كلاتهم كمتي زغويو نتا أسبع عوت جنا حدا كم زوستادو أيتفولتنيهم نسخاتكم نأنتي كترخبوها كم أوجيوي لتقصي 24. I vers 24 står det: Vet ni inte att alla löparna av alla löparna som springer på arenan är det bara en som får priset. Spring så att ni vinner det. ريهم ناي مدرو غويا مستأبغونها زولو كالاي مغوايتها مسو انداتوادادرك يا خاتقادادم. I det världsliga löpningen så tävlar man emot den som står bredvid en. أبيو دما غويالو. Och i livet så finns det löpning. إذا أبيو تغوي تقادادو مقددم جن مسحاوخا زيكونه مستأملاخ يبوكا زولو علامان رائن مصاني. Men den här tävlingen man har i livets löpningen man har, det är inte mot den som står bredvid en, det är mot det vision och dröm som Gud har lagt för ditt liv. انت دا كاب حوهم سلازبلصكم قديم الله لكم تحسبوا لكم كونكم وديكم يخم زلكم. Så om du sitter och tänker jag har lyckats bara för du har sprungit förbi den som är bredvid dig så har du misslyckats. مخنياتو ابيوت نفس وقفنا نناتنا نغويلو حنصاص علنا. Och det är för att i livet har var och en varsin bana som den ska springa. كمين نغويلنا زوسن دما نحاونا بمقدامنا ديكون سنت تحنصيصلنا زلو حنصاص كساعك ندي مستأملاخ يبونا زلو رأي نخيدالنا. Och hur vi har lyckats, hur vi kommit långt, det är inte hur långt du har kommit mot den andra personen, det utan hur långt du har kommit med den vägen som Gud har format för dig. ስለዚህ ክሳብ ክንደይ ካብታ ኣብ ውሽጥኩም ዝራእኩም ፈጽምኩም ኣለኹም ክሳዕ ክንደይ ካብቲ ውሽጥኩም ዝራእኩም እግዚአብሔር ዝወድኦ ጉዳይ ስለይኹም ክሳዕ ክንደይ ወዲእኩም ኣለኹም እሱ ይትዋና ገዳሲ. Så det viktiga är hur mycket av det som Gud har lagt framför er eller det som finns i er inre har ni uppnått. ስለዚህ ጳውሎስ ኣብ ተቕሲ 26 ከምዚ ኢሉ I vers 26 säger Paulus så här: ስለዚህ ኣነ እጎይ ኣለኹ ግና ከምቲ ንዘይፍሉጥ ዝጎይ ኣይኮንኩን እምክት ኣለኹ ከምቲ ንንፋስ ዝወቅዕ ግና ኣይኮንኩን ኢሉ. Han sa, jag springer alltså inte utan att ha målet i sikte. Jag boxas inte likt en som slår i tomma luften. ሪኹም ሐዋርያ ጳውሎስ ዝጎየ ዝነበረ ጎያ ንምንታይ ጎየ ከም ዘሎ ፈልጥ ነይሪ. Aposteln Paulus var medveten vilket lopp han sprang för varför han gjorde det. ምክንያቱ ኣነ ዝጎየ ዘለኹስ ንዘይፍሉጥ ኣይኮነን ኢሉ. Han sa, jag springer alltså inte utan att ha målet i sikte. ንፍሉጥ ነገር እዩ ዝጎይ ነይሩ. Han visste vad han sprang för. ናበይ ጎይ ከም ዘሎ ዕላምኡ ድፈልጥ ሰብኣይ ነይሩ. Han visste vilket mål och vision han hade. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት 24 Det är därför i Apostlagärningarna kapitel 20 vers 24. ጉያይን ብጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ እተቀበልኩ መልእኽተይን ክፍጽም ወንጌል ጸጋ አምላኽ እና መስኮርኮ ህይወቴ በአይሲ ከም ክብርት ገይረኳ አይሪአኒ ኢሉ. Och han säger så här: men jag anser inte mitt liv vara värt något för mig själv. Bara jag får fullborda mitt lopp och den uppgift jag har fått av Herren Jesus att vittna om Guds nåds evangelium. ሪኹም ብሩኻት ንጉዩ እንታይ ኢሉ ጸውዒዎ ብጎይታ ኢየሱስ እተቀበልኩ መልእኽተይን ኢሉ ጸውዒዎ. Och han säger det uppgift jag hade fått av Herren Jesus. ስለዚ ጉዩ እንታይ ነይሩ እንድሕሪልኩም ነት ዝተቀበሎ መልእኽቲ ነይሩ. Så hans lopp var det uppgiften han hade fått. ስለዚ ናይ ጳውሎስ ጉያ ምስቶም ካልኦት ኣሕዋት ደይኮነስ ምስ ተቀቢልዎ ዝነበረ መልእኽቲ ነይሩ. Så Paulus lopp tävling var inte mot hans andra syskon, det var mot det uppgift han hade fått. ስለዚ ምስ ኣሕዋትኩም ኣይትቀዳደሙ. Så tävla inte mot era syskon. ምስቲ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥኩም ኣቐሚጥዎ ዘሎ ራእይ ተቀዳደሙ. Tävla istället med det uppgift som Gud har lagt i er inre. ኣይድሌኩምን ኣሕዋትኩም እንታይ ገይሮም ኣይድሌኩምን ንሶም ዝገበርዎ ምግባር ከማን. Ni behöver inte ens göra det era syskon har gjort. ንስኹም ናትኩም ዝተሓንፀፀልኩም ጉያ ኣለኩም. Ni har er egen bana som är formad för er. ስለዚ ነቲ ዝተሓንፀፀልኩም ጉያ ጉየይዎ. Så löp det vägen, det banan som är förberedd för dig. ኣገልገልቲ እንድሕር ኮንኩም ቤተ ክርስቲያን ክትከፍቱ ራእይ እንድሕር ኣለኩም ኮይኑ ተንካልኦ ዝገብሮ ዘለዋ ቤተ ክርስቲያን ኣይኮነን ንዓኹም ዘገድስ. Så om ni är tjänare, om ni är predikare som ska öppna församling, kolla inte, det är inte viktigt för er vad de andra har gjort. ኖ ኣምላኽ ንዓኹም ዝሃበኩም ነገር ኣሎ ንዕኡ ጥራሕ ርእይዎ. Gud har lagt någonting i era liv, kolla endast på det. ኢየሱስ ጎይታ እዩ.
سلازي باولوس قصيل خمزي له اكالاي تيموثيوس 4:7 I andra Timoteusbrevet kapitel 4 vers 7. سناي قد لتغاديله اتوياي ودي اتا امنت دما حلي دغيمسي غويتاي نسو اتصادق فرادي بتا معالتتي ازهبنا اخليل صدقي تنبيرو لي الله ازغنا نتوم مغادو زفقرو كلاتهم دما ينبر نعاي طراي يكونن يلفو. Och han säger så här, vers 7. Jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet, jag har bevarat ton. Nu väntar mig rättfärdighetens segerkrans. Den ska Herren, den rättfärdige domaren, ge mig på den dagen och inte bara mig utan alla som älskar hans återkomst. ريهم باولوس غياي ودي زبلنا توم كالوت اغلغل تقديمهم سلازخره نتن كالوت بيت كريستيان قديمون سلازخره زي كونس نتا املاح كغبرو زنغورو نعو سلازغبري حسب aposteln Paulus säger, jag har bevarat, jag har kämpat och lyckats och jag har fullbordat. Det är inte för att han har tävlat mot sina syskon utan har fullbordat det uppgift som Gud har lagt i hans liv. سلازا اغلغلتن تغلغلتن حدا نغير كنردا لنا. Så vi som blir tjänade och vi som är tjänare, vi behöver förstå en sak. ببيت كريستيان متن نفس وقفنا እግዚአብሔር አምላክ زهبنا رألنا. Det finns vision i församlingen som Gud har gett var och en av oss. نتيبنا زلو رأدما نعو زفصم كاببناتنا كاكايدالنا. Och det som kommer göra att vi fullbordar det, vi har varsin väg. سلازا after حدا بيت كريستيان زراخم وتحنت بيت كريستيان كتغبرو يتدليو. Så förvänta inte det ni har sett i en församling att den andra församlingen ska också göra det. ምክንያቱን እናተን ዝተዋሃበን ጉያ ኣለወን Och det är för att den har varsin väg som den har fått. ንእናተን ዝተዋሃበን ስራሕ ኣለወን Den har fått varsin arbete som den ska በቲ fullborda. ዝተዋሃበኦ ስራሕ መጠን እንድጎያ Och det är med det mått den har fått för uppgift den springer för. እዚ ነገር እዚ ቅዱሳን ክርድአና ኣለዎ Det här behöver vi heliga förstå. ስለዚ ነገልገልቲ ኣብቲ ካልእ ቤተክርስትያን ዝረኣናዮ ንክገብሩ ከነጨንቆም የብልና Så vi ska inte stressa tjänare predikanter för det vi har sett i andra församlingar att de ska göra så. ምክንያቱ ከመይ ክጎይለዎም ንሶም ነቲ ዝተዋሃቦም ፃውዒት ይፈልጥዎ እዮም Och det är för att de vet exakt vilken kallelse de har fått och på vilken väg de ska fullborda det. ጉያና ምስ ከባቢና ዘይኮነ ጉያና ምስቲ ውሽጥና ዘሎ ራእይ Vår tävling, det vi springer, det är inte mot det som folk runt omkring oss, det är mot vår inre, det vision som finns i vår inre. ብግልኹም ደረጃ ድማ ልክዕከም ክትጎይ እንድሕር ኮንኩም ምስቲ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥኹም ኣቐሚጥዎ ዘሎ ራእይ ክሳዕ ክንደይ ንዑ ትፍፅምዎ ኣለኹም ኣብኡ ጠምቱ Och på en individuell nivå då behöver ni också kolla er inre, till vilken nivå ni fullbordar det Gud har lagt i er inre. ምክንያቱ ንሓውኹም ቀዲምኩምዎ ስለ ዝኸድኩም እግዚኣብሔር ፅቡቅ ጎያ ጎይኹም ኣይብለኩምን Det är inte för att du har sprungit om din syskon bredvid dig, Gud kommer säga att du har gjort en bra löpning, en bra seger. ኣምላኽ ፅቡቅ ጎያ ጎይኹም ዝብለኩም ነቲ ዝሃበኩምን ዝሓንፀፀልኩምን እንትወዲእኩም ወይ När Gud säger att du har lyckats och du har bevarat allt du har sagt, det är när du springer det lopp som han har förberett för dig. ስለዚ ንኣሕዋትና ብዝተፈላለየ መገዲ ክዓብዩ ከለዉ ንሕና ዝናኣስና ኮይኑ ይስምዓና Det är därför ibland vi känner oss mindre när vi ser alla våra syskon lyckas. ምክንያቱ እቲ ጉዕዞ በበይን ምዃኑ ስለዘይንፈልጥ እዩ Det är för att vi har inte förstått våra vägar är olika för oss. ንሕና ነንሕድሕድና ተመላላእቲ እምበር ተቐዳደምቲ ይኮንና Vi är inte några som tävlar mot varandra, utan vi fyller upp varandra så att vi lyckas med det bana vi har. ንሕና ነንሕድሕድና ተደጋገፍቲ እምበር ተወዳደርቲ ይኮንና Vi supportar varandra, inte vi tävlar mot varandra. ኣይ ናይ ፀጋ ምስ መን ፀጋ ክትወዳድሮ Vilken nåd ska du tävla mot den andra nåden? ኣይ ናይ መንፈስ ምስ መን መንፈስ ክትወዳድሮ Vilken ande mot vilken ande ska du strida eller tävla mot? ኣብ ኩሉና ዝሰርሕ መንፈስ ሓደ ዶ ይኮነን Är det inte samma ande som funkar i alla i oss? ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.